Tack för att jag fick komma hit. Det är ju ett ganska udda ämnesval har jag fått lära mig de senaste dagarna, att välja att skriva en bok om upphandling för utveckling, särskilt med man är skolmänniska. Men det har sin naturliga förklaring. Jag har jobbat med de här frågorna, skolans digitalisering, i olika roller ganska så länge nu, sedan millennieskiftet nästan. Och det här har blivit lite av en central hjärtefråga för mig. För den är överallt en utmaning för så många. Så jag tog mina skolutvecklingskunskaper och gjort samman dem med det här med upphandlingsprocesser och så. Och det minnade i den här boken Upphandla för utveckling. Men och jag ska berätta lite om det, tänkte jag. Men som ni ser så har jag gått lite lös på rubriken också för seminariet här. För jag kunde inte riktigt komma förbi det här ordet effektiv upphandling. Jag kände mig inte riktigt bekväm med det. Och det slog mig efter ett tag att det är ju faktiskt effektfull upphandling som jag tycker är viktigt att vi sätter fokus på. Snarare kanske än effektiv. Så jag bytte helt enkelt rubrik på seminariet, så får ni ta det som ni vill. Den här boken, den handlar väldigt kort om faktiskt hur man ur ett verksamhetsperspektiv kan tänka kring de här frågorna. Hur gör man? Det är väldigt konkret. Går igenom processen, vad man får och inte får och så vidare. Utifrån att jag tänker att jag är ansvarig i skolverksamhet för att driva det här. Och en hel del saker som kan faktiskt vara bra att veta. Sen så finns det säkert andra som skulle kunna ha nytta av det här också, tänker jag. Därför att det är väldigt viktigt, tror jag, att vi hittar ett sätt att kommunicera på kring de här frågorna så att vi förstår allihopa. Och det tänkte jag börja lite grann i. Den här samlingen kring den här frågan. Att vi faktiskt bjuder in varandra till dialog. Och jag har suttit och lyssnat här under dagen idag och får många sådana inbjudningar, känner jag, som skolverksamhetsmänniska till att faktiskt börja föra den här dialogen på olika arenor och på olika sätt. Och det tycker jag är ett enormt stort steg framåt för oss som jobbat med de här frågorna länge. Det finns många anledningar till det här. Bara den här branschen EdTech läste jag var för några dagar sedan omsatte förra året, vad var det, 2,7 miljarder eller någonting. Det är mycket pengar. Det är stora utmaningar, det är stora investeringar. Vi har en ny digitaliseringsstrategi som Peter berättade om i förmiddags, där vi faktiskt uttalat har ett uppdrag nu att samverka kring för att skapa bättre utveckling kring de här frågorna. Och det är bara två av många anledningar. För mig är skola inte något enkelt. Det är inte ens komplicerat, det är komplext. Och jag tror Carl Heath som kommer med i panelen om en liten stund kan prata mer om frågorna. Men det är ganska vanligt att vi har använt den här trädgårdsmästarliknelsen när vi pratar om skola, undervisning och lärande. Och jag tog faktiskt utgångspunkt i det när jag funderade lite kring det här. Vad är det vi behöver prata om? Vad är det för arena vi ska ha samtalet på? För mig handlar det till syvende och sist om att vi tillsammans ska ordna så bra förutsättningar som möjligt för våra barn och unga att växa och utvecklas. Och för att vi ska kunna göra det så behöver vi förstå att det är ett komplext system vi verkar i. Och titta på var vi befinner oss i på olika sätt i de här rollerna. Om man nu tänker på det som vi lyssnade på precis före kaffet, så skulle man väl kunna säga att många är med och bygger det här växthuset som vi sen ska hjälpa barn och unga att växa i. Och det handlar ju om att skapa så bra växtkraft som möjligt. Jag har länge tänkt att vi kanske är fortfarande lite för mycket kvar i det här stadiet. Vi kämpar nu, vi har fått många exempel på det idag, för att göra det här bättre. Men min bild är att vi fortfarande ser på det här lite som att vi ska bygga ett växthus där vi ska odla tomater. Och i bästa fall så får vi kanske det här resultatet. För att vi lyckas ändå odla lite olika typer av tomater. Men det är ändå tomater. Uppdraget för skolan handlar om det här. Och det här
då räcker det inte att vi bygger det där växthuset för tomatodling. Vi måste bygga ett växthus som funkar för alla möjliga biotoper. För det är i mötet med varje enskild liten planta som vi ska skapa förutsättningar för bästa möjliga tillväxt. Det är de här vi ska ha i mötet att hjälpa och stötta. Och jag tycker det här är ett väldigt intressant och spännande uppdrag. Och det får en extra dimension när man tänker att alla vi som sitter här idag faktiskt, precis som våra barn och unga, kan bygga våra egna lärmiljöer. Vi plockar ihop dem utifrån vad vi har för behov och vad som hjälper oss bäst. Om vi raddar upp alla våra mobiler eller surfplattor här nu så ser de inte likadana ut någon av dem såklart. För vi behöver olika saker. Och det är den typen av miljöer som vi måste sträva efter att skapa för skolans verksamhet. Den här tanken om växthuset, den har följt med mig lite. Och jag tror ni har olika roller, ni som är här idag allihopa. Ni kan nog se lite grann att ni har olika uppdrag här. Några av er är trädgårdsmästare. Några har mötet med eleven, barnet, väldigt nära er. Medan andra kanske är mer de som funderar över ventilationen till det här bygget. Eller kanske för den delen, vad är det för byggregler som gäller? Och hur ska vi göra det här så ekonomiskt effektivt som möjligt? Det kan tyckas enkelt och naivt att beskriva det så här. Men jag tror att vi behöver ha sådana här bilder för att kunna klara av och positionera oss i de här frågorna. Och förstå att vi har olika roller. Om man då är beställare i det här, vilket jag absolut menar att skolan ska vara, om vi nu använder skolan som ett väldigt vitt begrepp. Då måste man kunna ganska många saker. Man ska förstå att man är beställare av väldigt många olika saker. Inte bara av läromedel eller av verksamhetssystem av slag. Utan man är också faktiskt beställare av tjänster, av kompetens. Både externt och internt. Så det finns mycket att förhålla sig till i det här spelet som utmanar oss. Det är inte enkelt, men det är intressant. Och det tycker jag att vi ska ta fasta på och hjälpas åt. Och det känns som att det funnits en väldigt bra mylla för det här idag, i det här gänget, att jobba vidare med. Men vi behöver bli bättre på att prata med varandra. Jag skulle vilja säga att det handlar om att hitta en balans i det här. Vi har lagar och regler, vi har styrdokument. Vi har GDPR, vi har LOU och så vidare som sätter ramar för oss. Men vi måste använda dem för att skapa flexibilitet så att vi kan hitta lösningar som vi möjliggör för varje unge att komma vidare i sin utveckling. Och den balansgången, det är ofta en maktkamp upplever jag idag fortfarande. Vems incitament för det här ska väga tyngst? Och det behöver vi också hitta mer arenor och mer ytor för att samtala kring. Bilden som jag funderar, det här är ingen fullödig bild på något vis av någon sån här organisation. För den finns nog inte. Den blir som era systemkartor här före kaffet precis, tror jag. Men om man gör det lite enkelt för sig så skulle man kunna säga så här att historiskt sett så har väldigt mycket makt över besluten kring stödet för eleven eller barnet legat i mötet mellan lärare och elev under väldigt lång tid. Till och med så länge vi har jobbat mest med printläromedel så har vi ändå haft mycket beslut som faktiskt kan tas av pedagogen som har mötet med barnet. Men digitaliseringen och upphandlingsfrågan har drivit oss lite grann till ett annat läge. Och vi brottas mycket, mycket mer här nu. Besluten fattas mer, tror jag. Det är i alla fall en uppfattning jag har. En bit ifrån mötet med eleven idag. Och sen får man liksom gilla läget som pedagog och göra det så bra som möjligt. Jag säger inte att det ena är mer rätt eller fel än det andra kanske direkt. Annat än att det är ju trots allt för det där mötet med barnet som vi allihopa är här. Va? Och kan vi utgå ifrån det i alla våra diskussioner så kommer vi mycket, mycket längre med de här lösningarna som vi behöver bygga.
Jag funderar kring vad är viktigt när man är beställare för en skolverksamhet och vad kan vara extra tunga och bra framgångsfaktorer att tänka på. Och jag ska ta 5 stycken väldigt, väldigt snabbt och kort här, så får vi se om vi kan beröra dem lite mer i panelen strax kanske. Det första handlar om kunskaper och förståelse för uppdraget. Det tror jag är viktigt för oss alla att sätta fokus på, oavsett vilket roll vi har i det här växthusbygget eller om vi odlar eller vad vi gör. Här måste vi, säger jag då, från skolan bli mycket, mycket bättre på att kommunicera vad det är vi vill åstadkomma. Vad är det för effekter vi behöver ha ut av våra investeringar? Här finns ett stort jobb att göra framöver. Och jag har suttit i många sammanhang där man har liksom muttrat lite. Ja, om bara inte IT och om bara inte politikerna och så vidare och så vidare. Men vi kan mycket, mycket bättre i skolan bli tydliga med vad det är för effekter vi vill ha ut av våra investeringar. Så att jobba med och sprida kunskap och förståelse för uppdraget är viktigt. Och med det följer då naturligtvis att sätta mycket större fokus på effektmål. Vad är det vi ska åstadkomma med våra upphandlingar? Att inte fastna i att lösa problem och detaljer, utan att måla upp bilderna av vad det är vi ska nå fram till. Och då kommer vi till det här perspektivskiftet som jag tror att vi är många som behöver göra. Att se upphandling som en del av en utvecklingsprocess, som ett medel för att nå utveckling, snarare än som ett nödvändigt ont för att lösa ett försörjningsproblem. Om vi ska klara och skapa bättre förutsättningar för växtkraft för ungarna, då tror jag också att vi behöver sätta mer fokus på kvalitet. Behöver komma bort ifrån att bara titta på kronor och ören. Fundera över vad är egentligen mesta möjliga nytta för pengarna. Vilken kvalitet kan vi få snarare än att landa på kronor och ören, som vi tyvärr ganska ofta gör fortfarande i upphandlingssammanhang lite för mycket. Och då kanske den allra största framgångsfaktorn av dem alla. Och den har vi varit inne på här idag innan. Samarbete. Att det här kräver samarbete mellan bransch, mellan verksamhet, internt i kommunen, externt, men också inom den egna verksamheten. Och när man upphandlar, då ska man, tycker jag, alltid göra det i team. Så att man har ett starkt, kompetent team som kompletterar varandra, som driver sån här fråga. Men det är alltid verksamheten som ska hålla i taktpinnen. Yes. Ja, effektfull upphandling på 13 minuter. Kristina.